Jeg heter Xiaopei, og på kinesisk navn. Jeg kommer fra Kina, og min svensk navn er Pelle. Hva tycker du mest er verdt å bevare på et museum? Hva for formål skal de bevare? Hva er viktigast, tycker du? Ja, det viktigaste det er liksom man vet om historien, forstås. Så det er også viktigt for människor att veta om bakgrunden till sociala och ja, statens perspektiv, kan man säga. Varför vill du gå på ett museum? Ja, det förstås det till exempel om man läser boken och också tittar på film. Det finns någon bakgrund man förstår inte riktigt. Så det är också det är ett sätt man kan gå på museum och ta reda på och också bibliotek och man kan utforska mer från bakgrunden. Man kan förstå lite mer angående historien. Det är också viktigt man förstår mer historien för att utveckla sig på ett bättre sätt. Okej, tack så mycket. Ja, varsågod.